in mot rakan och bara upploppet kvar med Eichert. Några längder till godo. Lopez vill ha lite mer. Två Eichert har täten. Han har två, tre, fyra längder ner till sina motståndare. Två Eichert seglar ifrån den sista biten. Han är suverän. Han är kungen på det här. Två Eichert. Jag brukar skoja om du säger att han är byggd som en racerbil. Minimum weight, maximum power.